morgon! Idag fyller jag år 25 bast. Nu börjar jag bli en gammal tant. Men också en arbetslös gammal tant som är ute och reser i Asien. Inte helt dåligt. Nu har Lea överraskat mig med lite thaimassage. Väldigt trevligt. Så det ska vi gå på strax. Sen vet jag inte riktigt. Kanske hyra en moppe och köra runt och upptäcka lite. Vi får se. Spännande! Jennifer har ju fått thaimassage i sin 25-årspresent här nu, så nu ska vi gå på en traditional thaimassage, en timme. Yay! Och lyckligtvis fanns det en precis bredvid hotellet, så... Va? Men jag frågade i hotellet, hon sa att vi skulle hit. Ja, hit ska vi. Jag vet inte hur man gör det här. Nej, inte jag heller. Av thaimassage, det var så skönt. Men man blev lite trött efteråt. Det är nice. Så undrar vad vi ska göra nu. Som alla vet fyller ju Jennifer 25 år idag. Och eftersom vi är på en 6 månaders lång resa genom Asien, så är det ju bara jag som fysiskt på plats kan gratta Jennifer på sin 25-årsdag. Därför bad ju jag alla er att hjälpas åt och försöka gratta Jennifer och skicka lite hälsningar till henne. Ja. Så jag tänkte att, att Jennifer ska få titta på dem nu. Hej Bovin, såg du inte där? Skulle bara säga grattis på din dag. Jag hoppas ni har det jävla skönt i Thailand eller vart ni nu är när ni ser detta. Var det bra? Kan någon ge mig en tröja? Det är svinkallt här inne. Idag är ingen vanlig dag, idag är det Jennifers födelsedag. Hurra, hurra, hurra! Jag må leva 100 år. Grattis Jennifer! Jag vill leva, jag vill leva. Nu med klu i här. Är ni måtta just det? Fyrfaldigt lever för Jennifer, hon lever. Hipp hipp, hurra, hurra, hurra! Grattis på födelsedagen, Bovin! Grattis! Grattis Jennifer, jag har klippt lugg. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Borta i Thailand. Hej Nenne, grattis. Grattis Nenne. Ett jättestort grattis till Jennifer 25 år. Grattis på födelsedagen. 25 år. Yes. Grattis. Himla mycket för alla era gulliga, roliga och bästa födelsedagshälsningar. Ni är amazing! Love you!